det är skillnad när man har en trupp. En grupp så här en gång. Och liksom så. Men man frapperar sig vilken skillnad det är. Vilka, liksom, vilka framsteg man kan göra när man jobbar med en grupp. Framförallt om man liksom är, om man är bra i sin instruktion. Så kan man ju få spelarna att göra saker som de aldrig har gjort förut på något sätt. Va? Genom att uppmuntra, instruera och pedagogisk. Jag har en känsla ibland att många av våra tränare, det är lite sådär liksom att man blir mer en organisatör än en instruktör. Nu är ni här och så här är bollen och så varsågod och spela. Och så lägger man sig inte i hur man spelar så mycket eller liksom så. Men det ser man ju här vilken påverkan man har om man liksom successivt och puttar hela roligt sätt. Alltså helheten, alltså de här fem spelarna. Och försöka liksom, jobba med övertaligheten. Det är liksom ett mantra att hela tiden hitta övertalig situationer här i spelet. Genom att använda målvakten då, så får vi ju det nästan gratis liksom. För deras målvakt står ju ofta i målet så att säga. Då är man ju 5-4. Då kan man bryta ner 5-4 till 3-2 eller 2-1. I olika situationer. Det handlar väldigt mycket om att leta övertaget. Utgångspositioner. Nu pratar vi om i anfall. Nu pratar vi om 1-2-1 då. Eller om vi tar med målvakten mer 1-3-1. Eller att man kan säkert växa mellan dem då. För att... Nu använder ju målvakten extremt mycket och det är klart. Det är ju en process att få målvakten att bli bekväma i det. Då kanske man i alla fall i början växla lite mellan de här två. Att ta med målvakten så fullt ut som man gör i ett. Men så jobbar man med det anfall och försvar då så jobbar man mer med boxen. Och då har vi inte pratat försvarsspel här idag. Och det ligger medvetet lite senare liksom då. Men att organisera sig 2-2 är ju liksom ett ganska enkelt försvarsspel. Problemet ligger väl snarare i att kränga dem. Sen kan man ju tänka sig, det finns ju de som gör det och spelar mer, att man i försvarsspelet mer utgår från motståndaren och spelar mer ett markeringsman-man-inriktat försvar. Det kan man göra, men det kan man göra även om man ställer sig upp, till en nivå i någon form av utgångs. Ja, och så ser man de här delarna då. Rent allmänt så det har bra passningsspel och bra grundförutsättningar. Det är båda bollar håller inom laget. Vi har våra övertaglighetssituationer. Delmålsättning 1 är att ta sig från utgångsytan och bli 3-2 på motståndarnas planerna. Därifrån då så jobbar vi med våra anfallsvapen. Då är det väldigt bra att få ner en spelare i hörnet. För det öppnar upp förutsättningen för att kunna passa bollen diagonalt. Jag tänker också på det här med målvakten här. Nu, de var ju målvakter de två som vi jobbar med nu. Men jag tänker, finns det något sätt, något annat sätt vi skulle kunna, som skulle kunna underlätta för oss att spela på det här sättet? Genom att välja målvakter på ett speciellt sätt. Jag tänker så här, man kan ju sätta en utespelare, alltså en som traditionellt sett, om man nu mot riktlinjerna ändå har hamnat i någon form av att vi har de som är målvakter och de som är utespelare. Och att vi har en stereotyp där målvakterna ofta är sämre med fötterna. Det kräver ju en viss så här, färdighet med fötterna. Då tänker jag att då kan man ju sätta det som vi traditionellt sett kallar en utespelare i målvaktspositionen. I den ideala världen så ska ju alla spelare kunna båda rollerna. Men om det blir ett hinder för oss att vi har en målvakt som har, kallar vi dålig färdighet med fötterna, så skulle man ju kunna
man kan laborera med positionerna helt enkelt. Utifrån att det kan bli mer lyckosamt. Ja, vi reflekterar lite kring det. Vad är det de målvakten då? Som är på uppfötterna? Det är en person som blir överbliven i en sån uppfötter. Tränare. Ja, just det. Ja, så är det ändå att målvakten ska utvecklas på fötterna för att sen kunna spela riktigt fotboll också. Så är det, absolut. Och helst kan man inte hamna i situationen att man står och säger att målvakterna är ofta sämre med fötterna och därför gör vi så. Men samtidigt så är det ju en verklighet där vi ofta är där idag. Och för många är det ju svårt då kanske, för att inte säga omöjligt, att börja jobba på det här sättet om målvaktens färdighet med fötterna är alldeles för låg. Men visst är det så som du säger Simon. Det är... Men får man inte invända lite mot det när vi pratar om målgruppen 10-15 år? Alltså, den med 14-15, då är vi en grej, men 10-11-åringarna, där tycker jag man ska inte prata om bra eller dålig. Nej, vi ska inte prata om bra och dålig med dem, det ska vi absolut inte göra. Det är ju ett resonemang mellan oss. Men jag håller med, det är ju mer för att möta er i en vardag som man kan föra det resonemanget. För att det får inte vara ett argument att vi inte gör så här. Nej, du vet, våra målvakter är så dåliga med fötterna så vi kan inte göra så här. Det tror jag att många skulle svara att de har fått på den här uppmärksamheten. Men jag håller med. Det är självklart håller jag med. Så att de blir bättre på fötterna? Ja, exakt. Precis. Exakt. Men det är klubben att göra ansvar att hitta dem på en lösning där de tycker att sina målvakter är så bättre så måste de avsätta lite resurser. De har ju oftast avloppsspelare som är kontrakterade med målvakten. De kan ju komma ner och köra en eller två gånger i veckan, tycker jag. De flesta pengarna får ju till avloppet. Oftast blir det unga här som ska satsa, så ska man lägga plats ledarna också och ska försöka komma dit. Det gör till sig att ha målvaktsträning. Och det hinner man inte, glad är man bara två. Man har 30 unga. Men målvaktsträning, om man säger, vad är målvaktsträning? För mig är det, det handlar inte om överkroppen, för mig är det fötterna. Men det oftast har ju unga spelare, man har 30 stycken, så det är oftast att de smyger sig igenom själva. Och inte tar det allvar och tycker att den här övningen är utspelare eller man ser till. Målvaktsträning, det är att visst, du kan ta en nöta målvaktsträning med målvakter och spelare där. Det är inte rätt. Målvakten får med spelet också ute. Där får de sin träning också. Så det är, jag har själv varit målvakt när jag var yngre också. Så jag stod i ett hörn när jag fick aldrig in på spelet. Men i dagens läge så är det som du ska vara med i spelet. Men som målvakt så ska du vara med i övningarna som utspelarna gör. Det är så det blir bättre för fötterna med. Du ska kunna ta emot bollen. Du ska kunna spela den där. Driva. Vara med i anfallsspelet. Det är så man lär målvakterna ute. Så det är inga konstigheter. Jag tycker att då är det en kombination. För det är en köpa. Jag tycker de kan få en lite bra. Framförallt när det gäller om vi tar hela färdigheten på målvakt med händer och teknik och kassor och slängningar. Ska man kunna tillgodosäga alla de färdighetsdelarna? Men det är ju som vi sa förut att målvaktens roll är ju inte mer komplex än utespelaren. För man ska kunna dels utespelarens roll och det försvarstekniska eller försvarstekniska målet. Så det är egentligen det är mer komplex roll och där borde vi ha våra främsta idrottare egentligen, man ser det så. Men det är bra. Jag tror att vi, den här gruppen har vi något samsyn kring det här med målvakten. Bra. Sen då, det här är ju ett sätt att spela som vi säger nu då. Sen när man spelar matchspel så är det inte säkert att motståndarna spelar på det sättet. Motståndarna spelar på olika sätt. Det finns ju olika lösningar här då i våra anfallsspel, olika grundlösningar utifrån hur motståndaren spelar då. Då finns det ju till exempel om man spelar en boxförsvar. Om man spelar med en väldigt smal box då finns ju möjlighet att liksom spela på utsidan, sätta den på bortre fot, ta med den ner i hörnet. Har man en väldigt bred box som ena laget här i början spelar en annan man, vilket gjorde att den blev jättebred. Så vill man ju att utifrån ska kunna dominera fram och sätta ner den kanske hörnet direkt. Eller att det kommer en boglöpande forward som man spelar. Det finns olika lösningar utifrån
mot som man beter sig man sagt. Och det är här lite som blir futsal, ju äldre man blir, så blir det ju. I början handlar det ju liksom mycket om passningsspel och grundförutsättningar i anfall. Men efterhand så blir det ju lite mer och mer taktiskt. Alltså, ja, om motståndaren gör så, så gör vi si. Och vice versa. Man har vissa så här grundlösningar. Och så, liksom, ja, så blir det ett spel. I sig är det taktiskt spel man får motståndaren. Sen finns det ju om man möter ett försvar som spelar 1-2-1 eller mer man manninriktat. Då finns det ju andra lösningar på det då. Andra funderingar kring futsal och ungdomsfutsal. Ja. Ja. Jag funderar lite kring hur vi tar in 4S:en totalt sett. För just när vi, jag tycker det kan bli lite sådär, kom ner i hörnet, men varför ska vi vara ner i hörnet? Kan jag känna, eller för våran grupp här. Man pratar om varför ner hörnet är ju egentligen för att vi vill ha spelbrett höger och vänster och inte för att vi ska vara ner i hörnet totalt sett. Kan jag uppleva att för att spelarna får en större förståelse även och kan ta med sig det ut också. För som och även som man ser då att de springer ju ner i hörnet. Varför ska vi göra det? Ja, exakt. Ungefär så där. För annars så blir det ju bara att de springer ner i hörnet för att springa ner i hörnet. Nej, men det är ju riktigt att man får fråga varför de ska springa ner. Ja, jag upplever det på många andra ställen också att så här, ja, vi ska ha en ner i hörnet. Och ja, det förstår jag. Men jag tror inte spelarna förstår varför. För, och det var också en sån här grej som jag har sett på flera andra ställen också som nu kom till allt som träning i. Och det var ju det här att man börjar att spela ut på kanterna och där kan jag säga, ja, det är jättebra att få igång det, men någonstans så har vi ju ingen 3-2 situation då, utan jag upplever att när vi har en 3-2 situation, det är ju när, som vi kommer på här i, när vi börjar mot målet, att vi börjar utmana, för det är ju då som de försvararna är tvungna att ta beslutet, ska jag gå på eller falla av, och det är då vi hittar en 3-2 eller 2-1 situation. Samma egentligen i uppspelsfasen, att det är ju då när vi börjar att driva lite framåt som de är tvungna att ta beslut, ska vi gå ihop eller ska vi gå isär, går de isär så precis som säger, går vi in, annars så spelar vi kant. Patrik, kan jag släppa in dem på det här? Det kan vi göra, absolut. Och jag vet inte riktigt hur mycket vi pratar om det. Nej, men det är klart, och det, man får inte med allt på den här träningen. Det är klart att man ska försöka förklara alla de grejerna som vi pratar om nu, varför vi gör det. Och nu kanske det mest blir ett grundmönster utan att vi förstår varför vi egentligen gör ett grundmönster. Lite så är det. Det är ju viktigt att man just förklarar för spelaren varför. Det är ju det sen. Det är ju spelaren själv som löser situationen på bra nu. Så att vi får inte fastna i utgångspositioner eller ja, det är grepp, utan vi måste för det var ju det, förståelsen. Ja, för det var ju det man såg också sen när ni spelade den här, när ni spelade 1-3-1 sådär. Och forwarden inte låg nedanför backlinjen. Ja, då blir det liksom också såhär att det var forwarden som skulle ner i hörnet. Vilket egentligen, det är inte samma om det är forwarden, utan någonstans det viktigaste är att det är någon där. Och, ofta så hamnar ju forwarden här borta. Och då var det ju den som är mitten med som borde uppfylla spelbredden istället. Nej, men så är det ju på något sätt med andra spelsystem när man beskriver dem. Alltså, man kan inte beskriva allt på något sätt. Man gör ju lite förenklingar och manna triangeln, vad betyder det? Man måste spela det.
växa då. Man får hålla det med manna triangeln. Och då innebär det någonting som löser spelare, spelare, spelare. Fantastiskt bra att göra här.
Tiltanket har vi pratat lite om. Vi gjorde den här, jag vet inte om ni såg det, den här tiltankmarkeringen här. Det är inga problem med någon som heter upp, men i en tävlingsmatch kan det vara det. Då är det ju en garanti för att målvakten och det laget som ska börja med speluppbyggnaden får en vettig chans till det också. Alla har skrivit upp sig nu, va?